Nej, men du fixar det. Varför ska du inte ta upp den i båten bra? Jag vill inte ta upp den i båten! Ska jag ta upp den? Ja. Nej. Jo, tyst. Nej! Den lossnar. Det är ju giggen och gått sönder. Hon stannar väl nu. Jocke, tyst! Du har snart blivit av spel. Jocke, ta fisken. Varför ska jag ta den? Nej, han ska inte ta någon fisk. Men hur ska jag få upp den då? Ta den i tafsen där. Nej! Den svarta där. Ta den, Jocke! Ska du ta loss den? Nej. Varför då? Det är äckligt. Du får döda den fisken. Varför ska du döda den? Den ska jag lägga ut på internet imorgon. Nej!